Sekiranya ada faktor sera so O, sekiranya fem S, fem gonger S, pada hari fem gonger fira. So, ya men sam faktor fem, berita vi ut den, så vi S minus fira som är kvar i parentesen. Har S multiplicerar med S, har du 7 multiplicerar med S. Så gemensam faktor för V är S. Och den som är kvar är S minus 7 inne. Okej. Okay. Och den här är ju 3 multiplicerar med S. Och den här är ju 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med S multiplicerar med S. Så har vi 3S här. Om det finns 3S där också, vi måste ha 1 också som är kvar. Så för C så har vi 3S som vi ska bryta ut. Sen parentes, 1 och därmed 4S.